företrädare från olika partier över gränserna som har suttit tillsammans och diskuterat. Så det är från både majoritet och opposition. Och vår grund i det hela är ju naturligtvis att hela kommunen ska leva. Man kanske borde, och vi har ingen ordning whatsoever. Så att, en budget i balans på gymnasiet kanske går någonting att se över i första hand. Så man tittar där det är ett problem. Man kanske kan förhandla med gymnasieförbundet, Jämtlands gymnasieförbund, och redovisa vad en sånt samarbete skulle ge. Så att man har någonting att ta ställning till. Man kanske skulle satsa på obligatorisk skola i första hand istället för den frivilliga skolformen. Personalfrågan. Hur ser arbetsbelastningen ut egentligen om man jämför med grundskola kontra gymnasieskola? Så man tittar på de bitarna också. Det finns ett gammalt projekt som kallas för PANG-projektet där man läste i B-form på högstadiet. Det kanske är någonting som man kan titta på. Man läser lite mer i B-form. 6-9, 6-7, 8-9 och så vidare. Så man tittar på det i alla fall. Skolan kanske måste få kosta. Det ska vara värt att betala för vår skola. Man kanske kan tycka att det är helt okej att man går några 100 000 back här på den här delen av kommunen. Eller justera budgeten. Man kanske kunde ha samma rektor och samma förskolechef, att det är samma person. Istället för att någon sitter och lägger jättemånga timmar i bil på att åka emellan olika förskolor. Eller jobba deltid här som rektor och jobba på kommunen administrativt. Kan det vara samma person som är här, så man har koll på barnen ända från de är små till de går ut i nian. Som man har haft förut. Man kan kika på att omförhandla hyrorna. Både i Månsåsen, Mattmar och Hallen. Jag hörde någon som sa att bara Hallgården kostar 1 miljon kronor per år. Jag vet inte om det stämmer. Vi hann aldrig diskutera en områdesstyrelse. Så det kan inte lämna någon information från oss som grupp. Kan man ändra skolgränserna? Kan Mattmar komma till Hallen till exempel? Och som många andra har sagt också, kan man kanske flytta ifrån så kallad tätort till glesbygd istället? För tvärtom. Och sen försöker vi vara lite rolig. Man kanske kan skaffa fler barn, men det drabbar ju bara mig eftersom jag fortfarande är för tid. Så kanske inte jag. Några sköter det väldigt bra här inne. Ni ska ha en applåd tycker jag. Eller hur? Vissa gör det jättebra. Vi ligger väldigt lågt i medelkostnad för grundskolan här i Åre kommun jämfört med övriga Sverige. Så man kanske borde kunna justera upp den så vi ligger i alla fall på medel. Vi behöver korrekta underlag när det gäller ekonomin och redovisa hela allting överlag, hela skola och barnomsorg. Även kvadratmeter ytor och så vidare. Känns som att man har inte rätt underlag. Vi skickar små barn efter de här vägarna. Väg 306 och väg E14 är Jämtlands mest olycksdrabbade vägar. Och där skickar vi våra barn och vi vill skicka dem ännu mer. Kan man se över och använda befintliga byggnader bättre? Skulle man kunna flytta upp förskolan även här i Hallen, även fast man behåller 7-9? Vi har ju Hallgården, vi har någon som tar ur och skur. Man kanske kan spara i alla fall. Och behålla. Busskostnaden, bara busskostnaden ökar med 204 000 kronor om man lägger ner högstadiet. Kan man ha bättre skoldagar på gymnasiet för att göra den skolan mer attraktiv så att det är hela dagarna istället? Kanske flera av våra barn skulle vilja läsa det. Allt tar ihop. Tappar vi en del så faller det. Månsåsen är lika viktigt som Hallens högstadium som Mattmars förskola. Allting hör ihop. Det ska vi vara väldigt noga på. Vi måste kämpa för hela kommunen. Och vi måste marknadsföra den här delen mycket bättre. Om man nu inom kommunen har lagt ner så många skolor och förskolor, hur kommer det sig då att kommunen fortfarande ligger minus? Det är någonting annat som är fel. Tack.